framhjulet av. Sitter med fem stycken 13 mm. Sen ska vi ta bort stötdämparen. Sitter fäst där och... svårt att se. Där uppe. Så det är dags för nu. Och sen så ska den här dit. Får vi se hur det går. Gamla stötdämparen fram, borta. Nya. Då flyttar över den här till den. Lossa den där bulten och sätta på den där. När man tar lossen så är jag rekommenderar att lossa de här två först innan man lossar skruven. Där uppe. Det är lättare. Sen ska vi roa oss med Fredriks. Vespa lite och se om vi kan få bort bakhjulet som man har dragit dit för kung och fosterland. Ja, men det finns ju inget att låsa bakhjulet med, så att jag tror att du får sitta så här vid det. Utan stöd då, och bromsa hjärnet. Så här, typ. Så får vi se. Ja, vi provar. Ja. Sådär, nu är den här plattan överflyttad. Så tänkte man att tillverkaren av stötdämparen kunde vara lite gulliga och skicka med ungefär vilken förspänning man skulle ha på fjädern beroende på vikt och så, men nej. Det får man gissa sig till. Det får man ta vart efter. Det blir montering. Pizza, vad heter det? Ja, jag vet inte vad jag ska säga. Försvann det. Basta. Hur fan kan man göra det så här dumt? Så den ligger alltså löst där. Mm. Och du ska få snurra på muttern och du snurrar ju allting runt. Du kan tala emot med ett finger någonstans. Ja, jag ska försöka få upp ett litet kurvfinger här, men det är ju... Där kommer den. Ja, det är inte skitlätt då. Få in ett litet finger någonstans i de regionerna, där kan jag säga. Så veckans tips är att man alltid ska käka frukost och så här, så man är i sina sinnesfulla bruk. Så man inte får... ja. Ett utbrott? Ja, typ. Oj. Ja. Så. Nu, så skiva ner här. Börjar den komma på plats här. Se. Bultarna där uppe. Som ni såg förut så hänger de lösa. Man måste hitta något att hålla emot med uppe på. Och sen kan man dra muttrarna. Sen här då, när den ska fästas här med insektsskruven där. Två stycken ser det vara. Så får man tydligen skaffa sin egen mutter. Den gamla stötdämparen här så fanns det redan fast då. Jag hittade två låsmuttrar här som förhoppningsvis ska funka till detta ändamål. Yes. Så, framänden
Nytt hjul. Gammalt hjul. Och ny stötdämpare får man prova att ställa in lite sen varefter när vi är igång. Så snabbt gjort. En halvtimme eller något. Där. Men vill vi ha nästa. Här sitter stötdämparen fast bak. Nere i motorn. Jag vill lossa den. Till att börja dagen med. Får vi se sen hur den sitter där uppe. 17 nyckel. Så. Bult på väg ur. Motor kommer säkerligen trilla en liten bit, tror jag. Hoppas att allting rasar. Ska jag vara med? Det är ingen sport över det, va? Kan du hålla emot lite, va? Jag trycker upp motorn om du håller emot. Tryck ner lite om du kan. Där, tack. Så. Så, den gamla stötdämparen sitter skrubbad där i. Så det är bara... här har vi den. Håll emot med 14 nyckel och lossan. Får man den allting. Men den sätter vi dit sen efter... Jag fixar med kopplingen.